Ja, nu håller de ju på bygger för Citybanan, tunnelanslutningen på Riddarholmen. Och de börjar bli så pass färdiga så att vi kan börja med vårt arkeologiska arbete. Vad är det för speciellt med den här utgrävningen? Vad som är speciellt med den, det är ju att det är sällan man gör så här stora hål i en fast fornlämning. Speciellt inte i Stockholms stad. Närmsta är tidsmässigt som man gjorde en sån här stor schakt som i och för sig betyder större men inte lika djup. Det var vid Helge Anssons undersökning 1978-1980. Men det här är faktiskt då första gången på 30 år som man gör en sån här omfattande arbete. Om vi hittar någonting här i schaktet, vilket är ganska stor sannolikhet att vi gör, då kommer vi transportera det till båthall 1 på Galärvarvet i Stockholm, ganska nära Vasamuseet. Där har vi då hyrt 700 kvadratmeter där vi kommer förvara alla föremålen tryggt tills vi får tilläggsbeslut om vad vi ska göra med dem, om de ska konserveras eller inte konserveras. Ja, bygger de här karen och vi försöker ju att bygga upp ett mottag för lagringen av de här eventuella båtfynden då och vattendränkt trä överhuvudtaget då. Och det ska också tvättas, så vi ska bygga en tvättbänk bakom oss här, 5 meter lång. Och sen så finns det ju också då andra saker vi ska göra här, fyndbehandling, så det kommer också att vara möjligheter för det. Vi bygger bänkar och bord och så för det. Och kylskåp ska in för att ta hand om fynd som behöver kylning. Ja, det är ju jätteviktigt då när de här föremålen som har legat på botten i hundratals år. De är nedbrutna och det blir en väldigt drastisk förändring för dem. Det kan ju vara i olika material, typ metall, läder, trä, keramiska material, glas, diverse material. När de kommer upp i luften, de här materialen, så börjar de väldigt snabbt förändras i kontakt med syre och att de börjar torka ut då, för de har legat fuktiga. Så då måste man snabbt se till att ta hand om dem på ett sätt så att de inte bryts ner. Ja, vi kan förvänta oss att hitta saker som speglar framförallt klostertiden här på 1200-talet fram till 1500-talet, 1520-tal. Vi kan hitta båtar, mycket föremål i form av keramik, läder, ja, allt man kan tänka sig egentligen. Också rester från ångbåtshamnen här, Sveriges äldsta ångbåtshamn, som låg här från tidigt 1800-tal till 1869. Och där kan jag också tillägga att det här är ju en arbetsplats där det inte går att komma till som besökare. Så att tanken är, om vi får ett stort fyndmaterial, att man som besökare då kan gå in på vår webbsida och få information om visningar som kommer ske då i båthall 1.